Så byta till svenska. Så det är bara att snacka på svenska nu, det är lugnt. Va? Jag sa det är lugnt, det är bara att snacka på svenska nu. Jag har bara skrivit att det är svensk stream. Ja. Ska vi se. Jag ska höja micken lite, ska vi se. Gick inte där i alla fall. Ja, jag ska höja micken, ska vi se. Han försvann ju. Nu då? Vad fan? Mitt CS rasar också. För fan! Och vad fan händer med mitt jävla CS här? Nej, jag har installerat nytt på... alltså, ny dator här. Så... Kuka vid jävla dator. Så, nu ska vi se. Ingen kickar fotboll som han. Fucking hell! Åh, herregud, vilket jävla oväsen har jag. Ingen kan förklara. Hello. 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 You're not my mom. I'm your father. All right.
köpt en Technia. Ah, fuck han! Ljudinställningar. Fan ändrar man push to talk. Nej, kom fan till höger. Slope, palace. Fick en akka. Måste ju vara på tangent. Slope död. Jag säger inte slope. Thank you.
var uppe på short någonstans. You made it. Har Kakashi kommit tillbaka eller nej? Så är det på fucking svenska eller norska av alla språk. Ja. Connector. Fan, då bör man veta höger och vänster. Flash ut på mid. Ja, alltså för fan, 600 i ping.